Richard Jomshof, justitieutskottets ordförande, du har ställt dig kritisk till regeringens utredning om förbjuda koranbränningar och andra aktiviteter som kan utgöra ett hot mot rikets säkerhet. Varför är du kritisk till det här? Ja, nu pratar vi inte om ett färdigt förslag, utan det är ju endast förslag som har lagts fram i den här utredningen. Men när man läser vad utredningen har landat i, så tycker jag att det är oroande, eftersom att den är ju en följd, utredningen, av de så kallade koranbränningarna och de hot som Sverige mottog vid flera tillfällen när de här koranbränningarna uppmärksammades som mest. Och vi kan ju då titta på också då, kan vara värt att nämna, vårt grannland Danmark, där man som en följd av de hot, de här riskerna, hoten om muslimska terrordåd, fick man ju då att man drog i handbromsen, när man ska uttrycka det, och valde att förbjuda koranbränningar, alltså att inskränka åsikts- och yttrandefriheten. Och nu verkar det finnas en risk för att Sverige går samma väg, så att det är klart att jag är kritisk. Hur kommer du och ditt parti att ställa er bakom de här förslagen när utredaren väl kommer med dem? Ja, alltså utredaren har ju kommit med förslagen, men nu ska det ju ut på remiss, och nu återstår det att se hur det färdiga förslaget till slut kommer att se ut. Men om det skulle visa sig att man väljer att gå i den riktningen, alltså i samma riktning som Danmark har valt, där man har valt att förbjuda det helt, eller att man lägger fram förslag som syftar till att inskränka svensk åsikts- och yttrandefrihet, så är det klart att det är problematiskt. För jag vill ändå understryka att det här handlar ju om, än en gång, alltså de hot Sverige har mottagit av islamister i andra länder, men också hot som vi har kunnat se här i Sverige, alltså islamister som befinner sig här i vårt land. Och, alltså, vi kommer ju aldrig kunna acceptera att islamister i det här fallet, inte minst islamister i andra länder, försöker tala om för oss var vi drar gränsen för vår åsikts- och yttrandefrihet. Det ska ju vi själva göra. Vi ska ju definitivt inte göra det som en följd av hot från de här krafterna. Så att det är klart att vi är oerhört kritiska det här, och jag kan inte se något annat än att vi kommer att stå upp för svensk yttrandefrihet och åsiktsfrihet. Men finns det inte en poäng i då utredarens förslag här om att man faktiskt kan använda ordningslagen för att stoppa vissa aktioner som kan göra att det blir reella hot mot Sverige och svenskarna? Det är klart att man kan mycket väl argumentera för en sån ordning och tycka att det vore en rimlig väg framåt, men ytterst handlar det ju ändå om att, alltså, icke-demokratiska krafter försöker använda hot och hot om våld, och ibland också de facto våld, för att tysta, för att inskränka, för att begränsa vår åsikts- och yttrandefrihet. Och det kan ju inte vi acceptera. Vi ska ju tvärtom stå upp för vår åsiktsfrihet och vår yttrandefrihet när den sortens krafter försöker tysta oss. Och det spelar ingen roll, och det här har jag ju nämnt många gånger tidigare, det handlar ju inte om bara om koranbränningar, det handlar ju även om vi pratar om rondellhundar eller Muhammed-karikatyrer, vad det än må vara. Alltså att den sortens krafter har ju under en lång tid, under flera år, försökt att begränsa, hota. Det handlar inte bara om Sverige, utan vi har kunnat se samma aktioner mot Danmark och mot Frankrike och så vidare. Och istället för att backa och istället för att ge vika, så ska vi rakryggat stå upp för det vi tror på. Vi ska aldrig låta den sortens krafter tala om för oss hur vi ska leva våra liv. Så att det är klart att vi kommer att säga nej till det här. Men nu återstår det som sagt att se hur det färdiga förslaget kommer att se ut. Viker sig svenska politiker enligt dig allt för lätt inför hot om våld från till exempel islam? Jag tycker nog att politiker allmänt i den demokratiska världen, i västvärlden, i Europa, tenderar att göra det, alltså tenderar att vika sig för den sortens aktioner, den sortens hot, den sortens våld, när vi egentligen tillsammans borde stå rakryggade och försvara det som ändå är själva grunden i vår demokrati, åsikts- och yttrandefriheten. Och vi ser ju de tendenserna även här i Sverige. Det har ju funnits ett antal tongivande individer, journalister och andra politiker som har
gett uttryck för en åsikt där man verkar tycka att vi då ska vika ner oss. Men vi kommer aldrig acceptera det, för tvärtom så ska vi stå upp för det vi tror på, vår åsiktsyttrandefrihet. Även i de fall, och det vill jag också understryka, vi inte håller med om de åsikter som förs fram eller de metoder man använder när man för fram dem, så länge man rör sig inom de ramar som vår lagstiftning sätter upp. Så att, ja, jag tycker man viker sig alldeles för lätt, och då behövs det ju partier som Sverigedemokraterna som vågar liksom dra krig att stå upp för vår grundlag. Och avslutningsvis, kommer det här leda till några som helst, hur ska man säga, kommer det här leda till några komplikationer i Tidösamarbetet? Har du varit i dialog med Gunnar Strömmer, justitieministern, om det här och Sverigedemokraternas syn på det här? Alltså, vi har ju varit tydliga med var vi står i frågan, och har vi framfört flera gånger, även Jimmie Åkesson, vår partiledare. Jag var tydlig. Men det återstår ju att se. Alltså, vi får ju först se vad det är för förslag som kommer ur det här, hur det färdiga förslaget kommer att se ut, innan vi på allvar tar den sortens diskussion. Men jag tycker ändå det är bra att vi redan nu är tydliga med att vi inte kommer att tillåta någon sorts inskränkningar i åsiktsyttrandefriheten. Och utredningen har ju landat i tre olika möjliga vägar framåt. Jag tycker att alla tre är dåliga. Så att oavsett om man skulle välja någon av de vägarna, så är det klart att Sverigedemokraterna kommer att säga nej. Och sen vad då kommer att kunna innebära för samarbetet, det återstår ju att se. Jag menar, man måste ju först landa i ett färdigt förslag. Vem vet, kanske innebär det att man landar i inga förändringar alls. Nu tror jag inte det, men det återstår ju att se.